jag började spela oboe visste jag faktiskt inte vad det var för någonting. Sen jag hade spelat blockflöjt och ville jag gärna fortsätta spela något annat blåsinstrument. Så blev jag tillfrågad att spela oboe, för då fick man börja på lektioner direkt. Så tackade jag ja utan att fortfarande veta vad en oboe egentligen var för någonting. I början kittlade sig i munnen, men man vänjer sig efter ett tag. Känslan när man spelar och hur den sjunger. Och att man använder hela kroppen. Jag ville väldigt gärna hålla på med musik innan jag började spela. Det var väldigt svårt att låta bli mina kompisars pianon när jag var hemma hos deras familj. Att det finns en längtan efter att få uttrycka sig genom musik. Och också att man direkt när man vaknar på morgonen att man kan längta efter att få börja öva, att få börja spela musiken och att utvecklas. Men jag tror inte att det spelar någon roll på vilket sätt man känner eller varför man gör det. Men att det finns en längtan efter att utvecklas och att spela tillsammans. Vi tar bara takten för oss och försöker göra någonting med det där. Och så samlar du ihop oss där sen. Vill du att jag... Nyckeln, ja. Det måste inte vara prestation, utan det kan bara vara att vara i nuet och att vara i musiken. Att man följer med i musiken och glömmer bort allting annat. Som att musiken tar en till en annan plats. Det är en så liten skola och få elever och att man får så mycket lektionstid, att man får så mycket tid med sina lärare och att alla är så engagerade och att alla andra elever också tycker att det är så roligt. Man har ett gemensamt intresse, att man delar någonting så det blir att man kommer överens med varandra och har någonting att prata om. Nej, jag tycker det är väldigt speciellt på den här skolan med alla samarbeten mellan de olika linjerna. Som igår när vi hade en kompositionskonsert där vi spelade helt nyskriven musik som kompositionseleverna har skrivit. Som jag upplever det spelar ingen roll hur många personer som kan någonting bättre eller hur många som kan någonting sämre, utan det man kan själv har man ju alltid med sig. Jag hade inte gått musikgymnasium innan jag började här eftersom det inte fanns det jag bor. Men det var inget problem ändå. Också att det är väldigt individuellt, att lärarna kan anpassa olika uppgifter och projekt så att man får på sin svårighetsgrad. Och att om man vill gå vidare och göra någonting svårare så får man det. Om man behöver mer hjälp så går det också bra.